Ja. Okej. Den 18 juli 1955 så försvinner en liten femårig flicka från Vasaparken i Stockholm. En vecka senare så hittar man den här väskan ute vid Albysjön. Och i den väskan så ligger hennes kropp. Hon är utsatt för sexuella övergrepp. Och sen är hon dödad med så kallat trubbigt våld mot huvudet. Man har det här som man har hittat. Och man har kroppen efter kärsket. Den person som man då omgående kommer att misstänka, han har dömts redan 1940 för ett annat mycket uppmärksammat flickmord. Och det är i december, då försvinner en 10-årig flicka som heter Gerd. Man har hittat Gerd, hon ligger dumpad vid Lötsjön i Sundbyberg norr om Stockholm. Och ganska snart så hamnar misstankarna på en person. Han heter Olle Möller. Han försörjer sig vid den här tiden genom att åka runt och sälja potatis från sin skåpbil. Han grips och han släpps och sen så börjar man då med den där ganska tidskrävande tekniska proceduren. Och då så hittar man på hennes kropp så hittar man dels hundhår. Och sen så hittar man fibrer från jutesäckar. Och då börjar snaran dras åt om Möller. För den här potatisen som man säljer, den förvaras i jutesäckar. Och de jutesäckarna finns ju då i hans skåpbil. Och i den där skåpbilen brukar han också medföra sin schäferhund. Och den där tekniska bevisningen räcker då för att man ska gripa Olle Möller igen. Han döms mot sitt nekande till 10 år. Sedan kommer han så småningom ut från anstalten efter att avtjäna straff i Gärd. Sen inträffar det då 16 år senare det här Kerstins försvinnande som visar sig vara ett ganska likartat sexualmord på en liten flicka. Och poliser tänker ju gärna i gamla uppkörda banor och spår. Så den första man misstänker är just Olle Möller. Men den gången är det så lyckat för honom faktiskt att han kan visa att han har alibi. Sen kommer det där att vara ouppklarat till 10 år. Och då är det en kvinna som hör av sig till polisen. Den här väskan har man ju publicerat bilder på i tidningarna. För den har mycket speciell lagning av handtaget här. Hoppet är att de ska känna igen den där. 10 år senare då så hör den här kvinnan av sig berätta att hon har varit uppe på vinden där i huset där hon tidigare bodde ihop med en kar som heter Fernström. Och då har hon plötsligt slagits av en tanke att den där väskan hon har sett i tidningen är påtagligt lik den där. Och den här lagningen av väskan har Fernström gjort själv. Och i samband med att man gör husrannsakan och så där hemma hos Fernström så hittar man för honom mycket komprometterande saker. Man hittar bland annat den här hammaren och på den finns spår av blod. Han erkänner också och döms naturligtvis för mord till ett längre fängelsestraff. Och brotten uppvisar stora likheter modus operandimässigt och sådana där saker. Kan det vara så illa då så att, att det var Fernström som även tog livet av Gerd? Den misstanken fäster sig i ganska många, även polisiära huvuden. Men jag vet inte. Det är inte så där alldeles enkelt.